Den här presentationen handlar om det kinesiska kejsardömet från 1368, Yuan-dynastins fall, fram till 1800-talets början. I tidigare presentationer har jag kallat den här tiden för den andra tidigmoderna perioden i Kinas historia, och jag ska väl säga någonting om varför jag gjort den här indelningen. Alltså, den här perioden är tidigmodern därför att den bygger vidare på den tidigare perioden, som jag också definierar som tidigmodern på grund av den ekonomiska och tekniska utvecklingen. Och den finns ju kvar, det som har gjorts då, det ligger ju kvar under den här perioden, så Kina blir inte mindre modernt. Men det är ändå en del saker som förändras. Kina fortsätter under den här perioden från 1368 och framåt att vara fortsatt ekonomiskt dominerande. Lite till skillnad från den tidigare perioden så har vi här en ganska hög politisk styrka i den kinesiska statsbildningen. Som kännetecknas av ett starkt centralstyre. Det blir väldigt, väldigt starkt under den här perioden. Förmodligen starkare än någon gång tidigare i Kinas historia. Och det får också en del konsekvenser. För de kinesiska kejsardynastierna under den här perioden, de blir väldigt konservativa. Det innebär bland annat en minskad öppenhet för intryck utifrån och så. Under den här perioden, förr brukar man ofta prata om att så här, Kina stängdes under den här perioden. Det stämmer inte. Kina stängdes, Kina isolerades inte från omvärlden utan har kvar kontakter med omvärlden. Men det är ändå en minskad öppenhet och kanske man skulle kunna säga en högre grad av självtillräcklighet på något sätt, att man är inte så intresserad av omvärlden även om man har kontakter med dem. Och dessutom i slutet av den här perioden så börjar vi se en ekonomisk och teknisk stagnation. Den här kinesiska starka tekniska utvecklingen, den stannar av relativt sett i alla fall. Om man jämför med vad som händer i Europa under samma tid så är det ganska slående hur snabbt Europa utvecklas under den här perioden. Och samtidigt att Kina inte utvecklas lika snabbt, trots att Kina har varit snabbare tidigare. Och det här är ju tål att fundera på. Och i slutet av den här presentationen tänkte jag just ta upp frågan om industrialiseringen. Ofta brukar man i historiekurser gå igenom industrialiseringen i Storbritannien. Jag ser det som en minst lika relevant fråga att fundera över varför Kina inte industrialiserades, och det är inte helt lätt att svara på, men vi ska försöka. Början av den här perioden upptas av Ming-dynastin. Det är de som tar över när den mongoliska Yuan-dynastin faller och drivs ut. Den första kejsaren av Ming-dynastin, han som grundar Ming-dynastin, är känd som Hongwu, och han får en väldigt stor betydelse. Åtminstone en Kina-expert, Patricia Buckley Ebrey, säger att han är en av de enskilda personer som har påverkat Kinas historia absolut mest. Och personligen så tror jag att det ligger en del i det, för Hongwu, han kommer att sätta sin väldigt personliga prägel på Ming-dynastin, och mycket av det kommer att sitta kvar i det som är det kejserliga Kina fram till kejsardömets fall 1912 då. Och vad är det för några drag som han för med sig och som kommer att prägla Ming-dynastin? Ja, en är främlingsfientlighet. Hongwu var upprorsledare emot mongolerna. Mongolerna var en främmande härskardynasti. Han präglas väldigt mycket av misstänksamhet mot de här
mongolerna som inte har skött sig, tycker han. Och när de väl har jagat bort mongolerna, då är de liksom fienderna. De utanför som är liksom främmande och farliga och otäcka. Och den här misstänksamheten, den drabbar även andra folk utanför Kina som ses på med misstänksamhet. En annan sak är konservatism. Hongwu tycker att mongolerna då med den här kosmopolitiska världsekonomin och buddhism och sånt där. Han är mer skeptisk mot det och betonar snarare traditionella kinesiska värderingar. Konfucianism och daoism. En faktor i det kan ju vara just att han profilerar sig emot de här främmande mongolerna återigen, och då blir mer konservativ, betonar det traditionella Kina. Samtidigt så skapar han en väldigt stark personlig kejsarmakt. Han gör om den kejserliga byråkratin för att han ska ha så mycket inflytande som möjligt och trycker ner olika andra maktgrupper, som till exempel de här mandarinerna, som deras inflytande minskar väldigt mycket under Hongwus regeringstid. Även det kejserliga palatset hade såna här palatsvakter, eunucker, som Hongwu försöker just göra. Han stipulerar, han bestämmer att de inte får lära sig läsa för de inte ska kunna påverka den kejserliga politiken och så. Allt det där funkar sisådär i längden, men i alla fall så etablerar en väldigt stark personlig kejsarmakt. Han bestämmer väldigt, väldigt mycket. Det här får också en del ekonomiska konsekvenser. Hongwu var av enkel bondefamilj från början. Han förstår sig inte på den ganska avancerade kinesiska ekonomin. I synnerhet inte det här med sedelekonomi. För att lösa Kinas ekonomiska problem så låter han trycka upp en massa sedlar. Och den som har läst europeisk 1900-talshistoria vet vad som händer då. Då får man inflation. Det här innebär att Kina överger sedelekonomin. Sedlarna blir liksom värdelösa. Man återgår till en myntekonomi. Hongwu är också misstänksam mot det här med handel, precis som han är misstänksam mot alla de här främmande influenserna. Så han är misstänksam mot handelsmän som reser omkring. Vad är det för några egentligen? Och lite skumma, kan man lita på dem? Så han skapar en stark statlig kontroll över all utrikeshandel. Det är okej att handla inne i Kina, men för att handla utanför Kina så måste man gå via staten som ska kontrollera och reglera. Och det gäller även naturligtvis för utländska handelsmän som kommer till Kina. Måste då handla via staten och få tillstånd och så vidare. Och det är ganska svårt och väldigt byråkratiskt. Så på det sättet begränsas Kinas utrikeshandel. En annan sak, nu har jag varit inne på ganska mycket de förändringar som Hongwus regeringstid innebär. En sak som han bibehåller och förstärker från tidigare, det är friheten för bönderna. Han var ju själv av bondefamilj och han har väldigt mycket sympati för de vanliga bönderna i Kina. Så det här som möjliggör för bönder att handla relativt fritt inom Kina och sköta sig själva, det stärker han och upprätthåller. Och han har en idé om att, ja, man brukar säga att hans regeringstid, han är väldigt influerad av daoismen. Han har en idé om att just skapa en stark och trygg stat för människorna. Så att de vanliga människorna ska liksom kunna må ganska bra och vara ganska trygga. Och därför så betonar han just bönderna och deras situation väldigt mycket. På bekostnad ofta då av de intellektuella och andra. Nu har jag pratat mycket här om att under Hongwus regeringstid så blir det liksom skärpt kontroll, statsmakt, det är kontroll över utrikeshandeln och så. Det innebär dock inte
inte att Kina helt isolerar sig som det ibland i traditionella historieböcker har beskrivits. Utan tvärtom så fortsätter faktiskt Kina att vara expansivt ett tag till. Och i början av 1400-talet så gör de faktiskt flera sådana här stora upptäcktsresor. Nästan alla de här leds av samma person, en kinesisk amiral som heter Zheng Hei. Han leder en massa upptäcktsflottor som åker ut över Indiska oceanen och Stilla havet och kartlägger dem och tar kontakt med de olika folk som lever i Indien, Sydostasien, Östafrika. Det är sådana ställen vi vet att de kom till. Det finns en del hypoteser om att de här kinesiska flottorna ska kunna ta sig runt södra Afrika och komma till Västafrika eller till och med bort till Amerika, men det har vi inga säkra belägg för. Men däremot Indiska oceanen och stora delar av Stilla havet vet vi att de kartlade. Och vad gör de här kinesiska flottorna med de folk de stöter på? Jo, de kommer och säger att ja, vi representerar världens största kejsarrike. Ni ska betala tribut till oss. Och så får de lite värdesaker och kanske plocka med sig lite exotiska varor och exotiska djur. Som till exempel på den här bilden ser vi en giraff som då fraktades med från Afrika till det kejserliga hovet. För det hade man inte sett där tidigare. Så det var liksom en stor händelse. Och i det här ligger mycket liksom att öka den kejserliga prestigen och visa hur stort och starkt Kina är. Samtidigt då, alltså det här pågår under en 25 år ungefär, men sen efter, ja, på 1430-talet så upphör Kina med de här upptäcktsresorna. Och kan vi fundera på varför då för? En faktor i det är att de gör egentligen inga ekonomiska vinster. Att bygga och skicka iväg de här stora flottorna, det är ganska kostsamt. Och när man räknar på det här då, hur mycket tjänar man på det här, så visar det sig att det kostar mer än det smakar. Det är lite häftigt att få lite exotiska grejer hem, men det är inte riktigt värt det rent ekonomiskt. Och kejsarna har mer tryckande problem i landgränsen mot nomaderna i norr då, de här mongolerna som man fortfarande håller på och bråkar med. Så istället för att fortsätta satsa på handelsflottor så satsar man på att på den här landgränsen att ha en stark militär styrka där och att bygga upp den kinesiska muren. Det är under den här tiden som kinesiska muren, så som vi känner den idag, konstrueras. Så de här pengarna som från början lades på handelsflottor och upptäckter, de fokuserar man istället till att bygga den kinesiska muren. Ming-dynastin sitter i ungefär 300 år. Den kollapsar på 1600-talet och ja, det finns flera skäl till att den kollapsar. En faktor är att Ming-härskarna är inte särskilt omtyckta hos eliten då, de här mandarinerna och så. De accepterar Ming-kejsarna men är inte rasande förtjusta i dem. Så när riket väl börjar skaka, det uppkommer problem, då kollapsar det här förhållandevis fort faktiskt. Det finns också ekonomiska orsaker till Ming-dynastins fall. Och det är de jag tänker betona som viktigast här. Som vi har sett så hade Ming-kejsarna övergivit sedelekonomin och återgått till en myntekonomi. Och här skapar, man brukar ofta säga att Kina vid den här tiden var i stort sett självförsörjande. De behövde ingenting utifrån. Och det stämmer i stort sett. Men det här med att man har en myntekonomi gör att man faktiskt är beroende av en sak. Och det är silver. Som man behöver då för att hålla igång myntekonomin. Ha en silverreserv och prägla silvermynt. Och det här silvret som man behöver för det har inte Kina tillräckligt mycket av själv. Utan det behöver man importera från de spanska silvergruvorna i Amerika.
Så här upprätthålls då den här världshandeln ändå via då att det är spanska handelsmän som handlar med, spanska och portugisiska får man väl säga, som handlar med Kina. Köper varor som de vill ha från Kina i utbyte mot silver från Amerika. Den här tillförseln av silver, den hejdas dock. På 1640-talet, i början av 1640-talet, är det en period av missväxt i Kina. Och som vanligt i kinesisk historia då, missväxt är ett tecken från gudarna att någonting inte står rätt till. Det är problem med kejsarregeringen. Och eftersom Ming-härskarna var inte så omtyckta, i synnerhet hos mandarinerna då, så börjar det här snabbt tolkas som att nu håller de på med någonting. Nu har de förlorat det himmelska mandatet. Samtidigt, olyckligtvis för Ming-kejsarna, så hamnar de i konflikt med Japan och Spanien. Det här är ingen enorm konflikt på så sätt att det blir krig. Men det är ändå så pass allvarligt att de två hamnarna som användes för silverhandeln, det var Nagasaki i Japan och det var Manila i Filippinerna som en spansk koloni, de stängs under ett antal år. Så att det sker ingen handel med silver över till Kina. Det här innebär att kejsarna inte kan betala lön till soldaterna. De har inga pengar att betala lön till soldaterna med. Samtidigt är det missväxt. Folk gör uppror. Och soldaterna som inte får någon lön, de är naturligtvis inte intresserade av att slå ner det här upproret. Utan istället så går de samman med upproret för att, ja, om de inte får sin lön, då tänker de ta vad de vill ha. Den här situationen, en djup kris för Ming-dynastin, utnyttjas av manchuerna. Manchufolket i norr är ytterligare ett sånt här nomadfolk, kanske vid den här tiden sånt halvnomadiskt folk. De invaderar Kina och besegrar Ming-dynastin som är i upplösningstillstånd. Och de här manchuerna tar över hela Kina och upprättar en egen dynasti. I den här då, det manchu-dominerade Kina, så är det manchuerna som dominerar militären. De inför bestämmelser som gör att vanliga han-kineser inte kan avancera hur som helst, utan officerarna, ledarna inom militären, det är sådana här manchuer. De här manchu-kejsarna, de tar också hand om den kejserliga byråkratin som återigen hade svällt ut och blivit korrumperad och skär ner den, effektiviserar den och åstadkommer därigenom en hög grad av politisk och ekonomisk stabilitet i Kina. Och här har vi då det sista kinesiska kejsardynastin. Manchuernas dynasti kallas för Qing-dynastin från 1644 till 1912. Och här kan vi se Kinas utsträckning under den här tiden. Det kinesiska kejsardömet når sin största territoriella utsträckning under Qing-dynastin. Och här ser vi det då på 1700-talet. På 1700-talet så är Kina fortfarande en ekonomisk världsmakt. Lite förenklat kan vi säga så här. Alla vill handla med Kina. Och Kina exporterar fortfarande till hela världen. Qing-kejsarna då, de håller kvar den här starka kontrollen över utrikeshandeln. De bär vidare på det här arvet från Ming då, med att staten har kontroll över handeln. Och ja, de ser inga egentliga problem här, utan de fortsätter att exportera till hela världen. Och som sagt, som jag nämnt, de är i stort sett självförsörjande utom vad gäller silver. Och här på den här kartan så kan vi se då de olika viktigaste handelsrutterna till Kina. Med då de här viktiga hamnarna Nagasaki och Manila, där silverhandeln gick väldigt mycket. Samtidigt som då de här Qing-kejsarna är ganska bra på att skapa ekonomisk och politisk stabilitet, så
blir det med tiden flera problem i det här kinesiska kejsardömet. Och när vi kommer fram till omkring år 1800, då börjar vi se det här. Ett grundläggande problem för Qing-dynastin är att de var, precis som mongolerna tidigare, så var de en främmande kejsardynasti. Och ja, mongolerna hade ju störtats delvis genom det. Qing-kejsarna försöker då se till att de inte ska kunna störtas på samma sätt som tidigare mongolernas dynasti, genom att just försöka kontrollera militären och bara ha manchuer i den militära ledningen. Men de gör också en stor poäng av att försöka vara så kinesiska som möjligt. De vill liksom försöka visa att de är ännu mer kinesiska än kineser. Och sättet de gör det här på, det är att återigen betona de kinesiska traditionerna väldigt mycket. Och det gör att den här dynastin blir väldigt konservativ. Man ser tillbaka på och betonar, i det här fallet, konfucianismen väldigt, väldigt mycket. Det gör att de får stöd hos de intellektuella, mandarinerna. Och de stöder sig mycket på mandarinerna då. Och därmed så skapas en stabilitet. Samtidigt så innebär det att i princip det kinesiska samhället blir ganska konserverat. Man fortsätter ha det ungefär som under Ming-dynastin. För att folket ska känna att det är ingen stor förändring, snarare kontinuitet här. Trots att det är främmande kejsardynasti, så är det ungefär på samma sätt som tidigare. Däremot så ser man till att bli kompis med mandarinerna då. Men det här, att ha en sån här konservativ bevarande hållning, kan ju vara bra på vissa sätt. Men det är problematiskt för att hålla igång en fortsatt utveckling. Kina blir kanske väl konservativt här. De håller sig och fortsätter ungefär som vanligt, samtidigt som saker och ting börjar hända runt om i världen. I Europa omkring 1800 så kom industriella revolutionen igång. Och då får Kina problem med att hänga med när man inte är beredd att modernisera saker och ting. Det finns också inre problem i Kina, och det uppstår, vid den här tiden har det uppstått ett ganska stort problem socialt och könsmässigt, och det är att det är ett stort kvinnounderskott i Kina. Omkring år 1800 är det här så stort att var femte kinesisk man hade inga som helst utsikter att någonsin kunna gifta sig och bilda familj. Man skulle kunna säga att det går 4 kvinnor på 5 män, men inte riktigt så, därför att det här berodde på flera saker. En faktor var det att en rik man kunde vid sidan om sin hustru skaffa sig konkubiner, alltså älskarinnor mer eller mindre, som levde inom samma hushåll men inte var gifta med mannen då. Så de var underställda även då hustrun hade inte samma ställning som henne, men var sexualpartners till samma man. Det var en kostnadsfråga, en ekonomisk fråga, så de rika kunde göra så. Så en man kunde alltså ha flera kvinnor. Dessutom så kommer de konfucianska familjeidealen in här och så. I det konfucianska tänkandet så var mannen familjens överhuvud, och vad händer med människor när de blir gamla? Jo, i det konfucianska tänkandet så är det då den äldsta sonen som ska ta hand om föräldrarna när de är så gamla att de inte kan ta hand om sig själva. Och det här innebär att söner värderas högre än döttrar. Och det här leder till ett rejält kvinnounderskott på så sätt att i de flesta familjer, om man måste välja mellan att ha en son eller en dotter, då väljer man att ha en son. Därför att det är sonen som ska bli familjeöverhuvud och ta hand om föräldrarna när de är gamla. Det här leder till att i perioder av missväxt och svält, då tenderade familjerna att ge mat i första hand till sina söner. Döttrarna fick alltså mindre mat, blev därmed mer undernärda och mer mottagliga för sjukdomar och dog i högre grad.
Det förekom också som en liksom befolkningsbegränsning. Om man fick barn som man kände att man inte kunde ta hand om, då gjorde familjer ofta så att de satte ut döttrar i skogen och så, och lät dem dö. Däremot så försökte man att inte göra så med söner, därför att sönerna var så viktiga för att man skulle kunna ha just den här familjestrukturen. Och det här leder till att med tiden så blir det ett kvinnounderskott i Kina. Det här är ju ett reellt problem om man är kvinna i Kina förstås. Omkring år 1800, då är det så, är man kvinna i Kina, då har man inget alternativ annat än att gifta sig egentligen. Det fanns en viss möjlighet att bli buddhistnunna, men det var ganska svårt att komma undan det här liksom familjeansvaret. Du ska gifta dig och skaffa barn, för det är vad en kvinna ska göra liksom. På samma sätt så ställer det här skapar det väldiga problem för männen. För i det konfucianska tänkandet får en man sitt värde genom att vara en familjefar just. Den som är liksom navet i familjen, som är familjeöverhuvudet och så. Men med ett sånt här kvinnunderskott så finns det alltså en ganska stor andel män i Kina, var femte man, som inte har några utsikter att någonsin under sitt liv kunna skaffa familj. Och därmed har den sådana män inget egentligt värde i samhällets ögon. Och det här skapar problem, för då har vi alltså en väldigt stor pool av män som inte ser några möjligheter att någonsin få någon ställning i det här samhället. Och blir då problem i Kina, då kan man ju tänka sig att de här 20% av männen, de kommer liksom göra uppror och ja, göra vad de kan för att ändra på samhället och få det bättre för sig själva. Få några som helst möjligheter i alla fall. Samtidigt med det här då så börjar jordbruksekonomin att stagnera. Det här är någonting som händer i alla jordbrukssamhällen förr eller senare. Att man har odlat upp en massa jord och till slut så har man liksom nått gränsen för jordens bärkraft. Hur många människor som den kan föda. Och då blir samhället väldigt, dels så stannar befolkningsökningen upp. Och sen blir också samhället väldigt känsligt för om det blir just en missväxt, någon naturkatastrof som drabbar jordbruket. Då leder det ganska snabbt till en missväxt, eller till svält. Och det här är ju då intressant att jämföra med att samtidigt så sätter industrialiseringen igång i England. Samtidigt som Kina börjar stagnera så drar liksom England och sen liksom Europa som hänger på utvecklingen i England drar ifrån här och kommer ur den här, man ibland brukar prata om, den jordbruksfällan. Att man fastnar i att man är ett jordbrukssamhälle och befolkningen stagnerar och så. Det händer inte i Europa, men det händer i Kina vid den här tiden. Och då kan vi gå över till, ja, varför blev det ingen industrialisering i Kina då? De var ju så tekniskt utvecklade. Varför gjorde inte de samma sak som Storbritannien då? Vi kan jämföra de här länderna, Storbritannien och Kina, vid den här tiden för att få lite känsla för det här och se några tänkbara förklaringar i alla fall. Det här är en stor fråga som inte är så lätt att svara på, och det här är absolut inget definitivt svar, men en jämförelse är ändå intressant. Tittar man på orsakerna till den brittiska industrialiseringen så finns det ett antal sådana här saker som behövs. Till exempel att det behövs kapital och pengar och marknader, folk som man ska kunna sälja till. Där hade Storbritannien, de här sakerna hade Kina också. Kina hade ju nu gått ifrån den här moderna ekonomin med sedlar och så, men fortfarande så hade de ett stort kapital. Det är inte givet att man behöver en sedelekonomi för att kunna industrialisera egentligen, även om det säkert underlättar. Så ja, och Kina hade kapital och marknader, så de hade en enorm befolkning som man skulle kunna sälja industrivaror till.
Storbritannien har en folkökning under 1700-talet. Men de har kolonier i Amerika. Och småningom när de blir av med Amerika så har de i andra ställen som Australien. Och det som man kan göra i Storbritannien det är att alla de här liksom fattiga eller alla de som hotas när det blir missväxt eller så, de kan man helt enkelt skeppa över till kolonierna, så får de bosätta sig där och så undviker man att det blir en sån här jordbruksstagnation som blir väldigt känslig för missväxt och svält. Kina har ju också en folkökning, men de har inte några sådana här kolonier som de kan flytta ut folk till. Naturligtvis så kunde kineser flytta ut ur landet och ta sig till andra länder i någon mån. Men ur kinesiska statens perspektiv så var det då en förlust av arbetskraft. Så det var så här, det var ganska svårt. Det ville man inte gärna släppa iväg folk. Så de har inget utlopp för den här folkökningen. Människorna är kvar i Kina i stort sett och därmed så drabbas de av den här jordbruksstagnationen. Så avsaknaden av kolonier som de har tagit av andra länder, det blir ett problem för Kina i det här perspektivet. England hade en styrd arbetsmarknad, de hade slavar till exempel ute i kolonierna på 1700-talet. Sen överger de det här, men har fortfarande en styrd arbetsmarknad i att de styr folk från jordbruket. När jordbruket effektiviseras så blir folk arbetslösa där. Och det är genom statliga medel man går in och driver igenom en omorganisering av jordbruket i Storbritannien. Och sen de som blir arbetslösa i jordbruket skickar man då in i städerna för att arbeta i industrierna. Kina har inte det här. De har i det avseendet en friare arbetsmarknad. De tvingar inte bönderna till någonting. De håller kvar i den här traditionen med böndernas frihet. Bönderna väljer i mycket högre grad själva vad de jobbar med. Och då ägnar de sig åt att ha sitt eget jordbruk. Och naturligtvis förekommer småföretagande där. Men inte den här starka statliga styrningen som kan leda till att man samlar jättemycket på en plats och kan bygga fabriker där. Kina hade ju som sagt manufakturer, en slags förstadie till fabriker, men inte fabriker i den moderna meningen. Så här kan vi se en högre frihet för bönderna i Kina. Å andra sidan, på en högre nivå, på företagsnivå, så är friheten tvärtom. I Storbritannien, där har man en ekonomisk liberalism som innebär att man uppmuntrar och ger frihet för företag att handla utrikes. Vi har det engelska ostindiska kompaniet till exempel och så. Det där har ju inte Kina, utan i Kina så är utrikeshandeln statligt styrd och hårt reglerad. Så här har vi en viktig skillnad förmodligen. Slutligen så brukar man också lyfta fram det här att i Kina så hittade man kolfyndigheter på hemmaplan, och det är kolet som är det grundläggande bränslet i den tidiga industrialiseringen, det man använder i ångmaskiner för att få igång ångmaskiner som blir kostnadseffektiva, så att det finns en poäng i att bygga de här industrimaskinerna och effektivisera produktionen. Det här hade inte Kina. Och det kan låta märkligt sett idag när vi vet att Kina har en enorm kolproduktion. Men den viktiga skillnaden här är hur pass tillgängligt det här kolet var. I Storbritannien så fanns de här kolfyndigheterna som användes för industrialisering. De låg väldigt ytligt, så man stötte på dem när man grävde efter annat järn eller så. Kolfyndigheterna i Kina ligger ganska djupt. Så det innebär att för att hitta dem så måste man veta vad man är ute efter. Därför så kan de inte liksom av en händelse i Kina ha upptäckt kol och börjat använda det i industrin. Utan de måste satsa ganska mycket på det och veta liksom att här finns det förmodligen kol. Nu drar vi ner och letar efter det för att hitta det. Och det är ju sånt som de kan göra idag när man vet att kol kan användas. Men på 1700-talet så visste man ju inte det. Utan anledningen till att Storbritannien upptäcker kol, det är ju mer en tillfällighet, en olyckshändelse. Hur de här olika faktorerna ska vägas mot varandra är
inte helt enkelt att avgöra, men det är någonting som tål att fundera på. Vi vet i alla fall att Storbritannien blev industrialiserat medan Kina inte blev det vid den här tiden. Och här har vi ett antal faktorer som kan förklara det. Vilka som är viktigast av de här? Ja, det lämnar jag åt dig att fundera över.